visen att exponera sig. Yeah. Så vi gör med den där så. Och så på tändningen så ska vi få lyssna på ett riktigt fullblod, om jag så säger, i fråga om motorer. Tony Rickardsson, den gamle speedway-världsmästaren, har ju ingen aning om hur speedway ska låta. Han kör ju med ljuddämpare. Man ska inte ha ljuddämpare i speedway. Man ska köra en speedway-japp som man är. Va? Och därför så är den här lite rolig om vi nu får igång den. För den låter ju faktiskt så som speedway ska låta när det är som bäst. Va? Den är på 18 kubik och brukar uppföra sig hyggligt väl, men slår naturligtvis väldigt bakut så att man får räkna fingrarna man har innan man avslutar det hela. Vi ska se om vi kan lyckas få lyssna på hur en riktig speedway-motor ska låta. Det får du göra. Men den är lite roligare än Harley Davidson. Harley Davidson var ju den där ungjämna liksom gammal gubbe, gammal gubbe, gammal gubbe. Och så vidare. Men den är lite grann häftigare saker i tonen. Om man brukar få ihop. Jag hoppas att de som sitter närmast inte har vita skjortor på sig här. Nu ska vi bara försöka se om vi också kan få lyssna på det här, för den är ju lite märklig i sina gångegenskaper och ljudnivå.
Och som sagt paddlar direkt på bakhjulet till den också. Ska vi göra så. Se här om det hela kan avlöpa. Vi kan göra det med det. Och vi ska bara se bara om vi kan få igång den här Atkinson-motorn bara lite kort, för att den vässar så fruktansvärt så att man liksom skäms i olika moderna sammanhang för att visa någonting så hemskt. Och så. Ja, det gör det. Prova då, får vi se vad som kan hända. Ja, nu ströper jag för mig. Skitsamma. Misstämning där.